Jaha då har vi uppgiften förenkla 2 gånger varandra minus 17x så långt det bara går Och då ska vi göra detta och då När du tittar på det här då har du en känsla av att ja, då måste jag göra någonting med det här först Och det är helt rätt Vi måste utveckla det där här först Ska vi titta på en lösning hur vi löser det här så kommer det vara solklart för dig sen förhoppningsvis och Som jag sa, vi börjar med att utveckla parenteserna och jag brukar alltid rita pilar och det är jättebra om du gör det med. Men nu menar inte jag att man ritar alla de här fyra pilarna på en gång och sen börjar räkna. Det är inte riktigt syftet med pilarna. utan Jag gör en pil och så gör jag den uträkningen innan jag tar nästa pil. Så Jag börjar med 5x. Det står ju gånger mellan de här två parenteserna så vi ska gånga ihop allting. Så 5x gånger x, det är ju 5x upphöjt till 2. Sen har jag 5x gånger 4 och 5x4 är 20, 20x alltså, så då blir det plus 20x Sen har jag minus 3x och då har jag minus 3x Sen har jag minus 3 gånger plus 4 och olika tecken gånger varandra som minus plus är, blir då blir det ett minus och 3 gånger fyra är ju 12 så då får jag minus 12. Sen har jag sedan tidigare minus 17x som jag måste hänga på där med. Nu lägger vi ihop de sakerna som är samma sak. Jag har ju x2 där men det har jag ju bara där så där kan jag inte göra något så den får stå kvar. Sen är det tecknet innan som hänger ihop med det efter, så jag har plus 20x Minus 3x, ja då är jag uppe på 17x och minus 17x, ja då får jag ju 0 där. Och sen har jag minus 12 kvar och det har jag ju ingenting annat så att den måste stå kvar. Så 5x2 uppe till 2 minus 12 är det rätta svaret.